Hej, vi sitter i soffan, jag och Sigal. Hello. Hur mår du, hjärtat? Jag mår väldigt bra. Ja. Hur mår du? Jag mår bra. Jag känner att jag liksom har Järvaveckan-mod i hjärnan. Att jag bara, come at me. Jag kan göra vad som helst. Just det. Ja. Och vad som helst ska ske. Ja. Men inte vad som helst, utan specifik händelse ska ske alldeles strax. Mm. Men först och främst, ska vi inte prata lite om veckan som varit? Jo, alltså är det inte andra dagen? Jag kan liksom, ja, det kändes som att vi gjorde en vecka igår. Ja, mm. Och mer ska det bli. 100 timmar har vi ju sagt. Vi har skrivit upp oss på det här racet och kul ska det bli. Ja, men det är roligt. Jag tycker att det har varit så hög nivå på diskussionerna. Och folk, alltså det är extremt koncisa samtal. Precis. Allting är så fullpackat hela tiden. Ja. Och vad har du varit, Kakan? För jag har inte sett dig. Nej, jag vet. Sjukt. Var har du varit? Berätta lite. Men igår kom jag hit klockan 6, precis som du. Sen, när klockan blev 8:30, då gick jag och köpte samosas och någon slags kycklingpirog. Jag tror att det är ett somaliskt ställe där borta. Och då så åt jag det, gick hem, åkte hem, sov en timme. Oh, vad gott. Åkte och brottades en timme, kom tillbaks, var här till 12:30. Vad gott alltså. Ja. Och vad hände när du kom tillbaka hit? Vad fick du se? Vad var du en del utav? Nej, men då var det bara full gång. Och då var det, jag har varit mycket på Jalla, testat allting, mutat andra människor med lite efterrätter. Samlar du röster nu, Kakan? Nej, det är Kakan bara... ska ställa upp i valet. Nu får vi avslöja. Precis. Nej, men det bästa för min del har väl varit en hel del roliga samtal. Mm. Det har varit både högt i tak, men också väldigt intensivt. Mm. Och därför är det så kul att sitta här och briefa lite grann med dig. Mm. Och du har ju ingen aning om vad som ska hända härnäst. Nej. Men ja, jag har lite grejer planerade helt enkelt. Okay, okay. Utan att avslöja för mycket. Så vill jag säga att det är jättekul att göra det här ihop faktiskt. Eller hur? Detsamma. Verkligen. Du är så smart. Detsamma? Men du är så ung och smart. Jag är ändå liksom medium ung gammal. Ja, men du vet aldrig. Det kanske... Jag har hört att jag har gummibandseffekten. Du vet. Mm. Att desto längre bak man är, desto flyger... Desto snabbare flyger man bara rakt fram. Tycker du att du står långt bak? Nej, men du vet så här, med tanke på ålder pratar du om nu. Det vill säga att jag är mycket yngre än dig. Ja, men jag menar att du är mycket yngre också smart. Ja, så det kanske bara går rakt fram eller så bara stagnerar det. You never know. Jo, I know med dig. Jo, I know med dig. Vi får se. Ja. Kakan satsar på mig. Det känns bra. 100%. Det känns bra. Ja. Men idag då så ska vi faktiskt bjuda hit en partiledare, Nyamko Sabuni. Yes. Mm. Vet du vad? Jag har intervjuat henne redan. Har du det? När hon var jämställdhetsminister. Det här var kanske 2011, 12. Så 9-10 år sedan. Hur var det? Ja, det var ju... Då kom jag ihåg att jag var frustrerad för att hon vägrade kalla sig feminist. Okej. Men för att hon tyckte att hon redan hade så många epitet som svart kvinna. Ja, det ska bli kul att höra vad hon säger nu. Och höra vad hon säger i sitt tal 10 år senare. Intressant. Nej, men det kanske... Mycket kan hända på 10 år. Verkligen. Vi kan ju ta och fråga henne det. Mm. Men sen så ska vi hitta på lite roliga grejer. Mm. Du ska ju få vara min lilla försökskanin här. Och så ska vi hitta och matcha den informationen som vår redaktion letat fram. Mm. Du menar, nu pratar du om flanellografen. Ja, den här fina tavlan här. Jag tänkte att den var väldigt avvist. Den är stor. Jag älskar den. Den är grön. Mm. Det finns massa kategorier här. Och jag får jobba med mina fördomar, vilket är det bästa jag vet. Ja. På arbetstid. Alla har ju fördomar. Eller hur? Men det bästa när vi kan göra, det är att synliggöra dem. Precis. Open cards, open decks. Och det gör vi ju bokstavligen. Eller hur? Because we got cards on the table, right? Ja. So we're gonna do that. Och fram tills dess så tänker jag bara att vi ska catch up lite grann och bara... Men då, jag vill börja med det här nu. Ska vi göra det ja. Nu? Är du så redo? Yes. Men då kör vi igång då. Här har vi Nyamko Sabuni, om du har glömt hur hon ser ut. Så ser Absolut hon ut. Absolut inte. Och då kan vi börja med favoriträtt, kanske. Då ska vi se här. Grillat kött. Vad finns det för alternativ? Läs upp då. Grillat kött och fisk med sallad, gärna närodlat. Det kan jag tänka mig att hon gillar. Plockmat, fläskpannkaka.
Ja, den stekt surströmming. Hade hon kanske velat liksom... liksom skryta med att hon äter strömming? För att det är en sån sjuk grej att äta. Vad tänker du om det? Är det möjligt? Att skryta om strömming? Ja. Jaman. Men lägg den på en kanske hög där. Så har du lite alternativ. Stekt strömming. Allt med grön curry. Ja, hemmagjord falafel. Gongbao, kinesisk pizza. Falafel. Vad sa du? Falafel. Falafel. Tog du det? Ja, okej. Italiensk, mexikansk, sushi, ost. Ja, jag kan inte välja. Nej, det här är hon. Det här är helt... Du är helt säker. Typiskt liberal att inte kunna välja. Det finns så mycket, mycket frihet att hon liksom storknar. Too many delicious options. Mm, precis. Okej, okay. Då går vi vidare till favoritfilm. Vad tror du hon tittar på för filmer? Janko Sabuni. Vad gillar du för filmer? Vad kan det vara? Det känns som att hon är liksom så orienterad i världen. The Day After Tomorrow. Vilken är det? Det är den här filmen. Jag älskar den filmen. Nej. Utan det utspelar sig i New York. Amerikanerna flyr till Mexiko och får visum där. Ja. Flera världen fryser till is. Det är med Jake Gyllenhaal. Ja, och de eldar upp alla de här gamla böckerna. Ja, han var så sexig i den. Alltså. Jo, tack. Det var så kallt. Ja, det var riktigt kallt. Den tror jag inte att hon kollar på. Okej. Okay. Vilken tror du? Fucking Åmål, absolut inte. En förlorad värld. Vad kan det vara? Jag har svårt att minnas vilken det där är. Fucking Åmål dock. Den är liksom svensk filmhistoria. En kvinnas doft. En kvinnas doft. Alltså jag är säker. Den här gissade jag också på Per från Miljöpartiet. Och då skrattade han så han liksom på kikna. Vet du vad det fick mig att tänka på en kvinnas doft? Du vet, den här stearinljuset som hon gjorde. Goop. Ja, Goop. Ja. Upp i fiffin. Fiffi doft kanske det. Men fråga kan hon inte. Åh, gud att man skulle liksom stima ut underlivet. Men man skulle väl också ha typ kristaller där och sånt. Ja. Okej, vi kör vidare. Kontoret. Det här kan jag tycka lite synd om han som sitter och tecknar nu att han måste prata om kristaller upp i fiffin. För det är inte schysst. Nej, hoppa över den. Okej, kontoret. Kontoret, favoritsak på kontoret ska vara. 100%. Alltså jag kommer inte ens... Obama. Är du säker? Nej. Det kan vara det. Hon är världsvan. Hon har varit i politiken så hon har säkert träffat så Obama. Länge. Ja. Absolut. Okej, men favoritresemål. Fort som fan nu, Kakan. Fort som fan tror jag att hon älskar att åka till Norge. Eller nej, finns Svenska fjällen. Varför? För att hon känns som en sån person bara. Som gillar det. Och musik... Och pärlor i Småland. Åh gud, allt med Bob Marley är det inte. Alla vill till himlen men ingen vill dö. Nej, det var Jimmy Åkessons favorit. Every Breath You Take med The Police. Du är säker på den? Yes. Okej, okay, så snyggt. Okej, men då vill jag veta varför du tror att det är just The Police. Det finns ju många versioner på den här låten också. Precis, men alltså den poliseran... var så bra. Jag älskar den. Jag hade hela den här plattan på kassettband och lyssnade. Jag bara tror att Nyamko har bra musiksmak. Bred, varierad. Mm. Och sen så tänker jag också att det är typiskt henne och ha koll på Sverige. Jag älskar fjällen. Jag har massa pärlor i Skåne och Småland. Just det. Ja. Och sen så favoritsak på kontoret. Hon känns ju som en riktig... Alltså, hon älskar ju att arbeta, tänker jag. Jo, tack. Spontant. Alltså, kvinnan älskar det. Men alltså, alla våra liksom, partiledare gör ju det. Annars hamnar man ju inte där man är. Just det. Ja. Och då ett foto. Det var okonventionellt att du valde. Ja, men också att det är så här. Hon kollar på Obama och bara, min fucking bror. Mm. Hon kanske inte svär. Hon kanske gör det när hon är ensam på rummet. Ja. Janko svärandes, jag vet inte. Jo, men det hoppas att hon ryter till ibland. Ja. Det tror jag absolut hon gör. Och sen så, ja, men en kvinnas doft är ju liksom en, har du sett den? Nej. En klassiker. Ja, den måste jag se. Ja. Jag vet nog, tack för filmtipset. Jag ska kolla in den, en kvinnas doft. Ja, men hoppas att det inte är så mycket kristaller i den då. Nej, det är det inte. Ja. Men det är en klassiker. Men spännande, Janko, vi ska få se vilka rätt du har sen då, Kakan.
Hon får ja, jag hade så fruktansvärt få rätt igår. Ah. Ja. Ja, vi får se hur det blir. Ja, vi får där. Se. Spännande ska det bli. Ja. Nu säger vi varmt välkommen till Liberalernas Nyamko Sabuni.